Att handla på Black Friday sägs ju vara den bästa dagen att handla julklappar. Eller är det så verkligen? Det är nämligen så att många butiker ökar sina priser, så att när det är Black Friday så är det fortfarande dyrt att handla julklappar. Men vad tycker folket om detta? Ja, men brukar du handla på Black Friday? Nej, det gör jag inte. Hur kommer det sig? Nej, men jag tycker att det är larvigt. Alltså, det är en hype som företagarna bygger upp. Min bestämda uppfattning är att som konsument blir du alltid lurad. Och allra mest på Black Friday skulle jag säga. Nej, jag har inte så mycket utrymme i min ekonomi just nu skulle jag säga. Men du, det är ju många butiker som, vet du det, ökar sina priser. Så att när det är Black Friday så blir det inte så jättedyrt, eller så blir det fortfarande dyrt att handla grejer. Vad tycker du om det? Jag tycker att överkonsumtion i helhet är inte ett plus för vårt samhälle kanske. Nej, jag tycker det blir lite vilseledande för att har man inte koll på vad det kostar innan så är det inte säkert att det blir så mycket billigare.